klippas med solen i nästa fina. Ja. Här finns ju lite sådär. Jag har säkert grått för det här, men just den här är ju solen då. Ungefär 6 meter här. Men vi nog grundar hit ändå så. Abborrar finns.
4,4, 5 meter kanske. Knappa 6. Jag har ju ett tält i botten alltså. Thank you.